Sören heter jag, chef som leder Esperantogruppen och driver svenska sommelierlandslaget. Jag tänkte prata om dekantering versus en luftning av vinerna och vad det innebär och när man bör göra det. En luftning, det är mer för de unga vinerna att kunna låta dem blomma upp och visa vad frukten går för. Och oftast bör man använda kaffe med en bra syretillgång på vinet för att verkligen kunna påverka det på ett bra sätt. En snabb luftning på detta. När det gäller en dekantering, lite äldre viner, då föredrar lite kaffe med mindre syretillgång bara för att skona vinet lite. Det handlar om att skilja vinet ifrån sedimentet mer än att lufta det i detta fallet. När man arbetar med sånt där hemma, det är inte säkert att man har en sån här fin, härlig kristallkaffe. Där går det alldeles utmärkt med en vanlig vattenkanna också, bara den är tom och ren, bara för att kunna lufta upp de här unga, härliga vinerna på ett bra sätt. Det är många som tror att det räcker med att bara dra upp korken, ställa en flaska vin och lufta den en halvtimme. Det fungerar inte riktigt så, utan vinet har en viss densitet och det tar 24 timmar för syret nå ner i botten på det här vinet. Och då kommer den översta ytan, som ni säkert förstår, inte vara speciellt rolig att dricka. Det kommer mer vara vinäger i det hållet. Det kan vara bra att tänka på det här och dekantera eller lufta gärna lite champagne också. Champagne kommer vinna oerhört mycket på från den här härliga frukten. Det man tappar på mosen vinner man helt klart i frukten.